Ja, tack för det Patrik. Vi ska få några ord med Micke här när han vänder om Bresa de Kras. Öppnar ju med en riktig fartfest här idag, en härlig tisdag. Micke, vad har du att säga? Du har tre raka segrar bakom Bresa de Kras. Ja, läget var lite ut, men hon är stark och lätt att söra. Men faktiskt, nu hon visat att hon kan jobba själv också och det var fin insats. Ja, vad har du mer att säga om Bresa? Det är hennes bästa egenskaper. Ja, hon håller farten jättefin att man kan köra hela vägen fort. Du har några chanser kvar idag, Micke. Vilken är den bästa? Ja, Albago VF från Cocciadoros. Han är fin och också om det Lara Poco funkar idag. Hon är jättefin också. Lycka till. Tack.